Där inne vill jag att människor ska trivas och känna att de är hemma, att det är liksom... Men varför har jag lagt... Nu ser jag att jag har lagt helt fel. Alltså. Varför har jag lagt ut dem här? Hejsan. Hej. En kanelbulle, tack. Åh, är det inte underbart? Titta här. En kanelbulle. Det är så fantastiskt, förstår du? För det är en lång diagramsa som man bara drar ihop till en strimma liv. Det är som... Det är som navelsträngen på ett nyfött barn. Det är underbart. Vet du vad? Kom, jag ska berätta den här delen. Jag älskar barn! Visste du det? Har du barn? Ja, har du? Ja, men vet du vad? Då ska du få av tant Barbara här. För jag älskar alla barn. Här ska du få 3 pizzor. Och så ska du gå hem med dem till dina barn. Och så ska du säga, hej barn, här kommer det pizza. Jag älskar dig! Nu får du gå. Nu är jag klar. Åh, det är så skönt att få ur sig alla känslor. Oh.